Och så bara drog han ett streck över där det står liksom hur mycket jag ska få betala. Ja, men det är inte över, vad man ska säga, normala snittskalan. Alltså grejen var, han gick ändå runt, vet du. Jag blev lite nojig. Hallå Stefan! Tjena! Hur är läget? I väntans tid, om man säger. Ja, förlåt mig. Fan, är det bort där? Ja, det är vi. Hallå, ett... hallå. Mashie är här. Så här, ni har ju träffat mig en gång. Yes. Ja. Och sen dess så har det hänt saker. Jag har nämligen gått och blivit producent för Peace and Love. Okej. Vi behöver nämligen få in en eller två hippobakter i vårt schema. Och då vill jag att ni ska vara en av de vakterna. Fan vad grymt. Shit, ja. Ja. Det är en scen på ungefär 1300-1500 platser. Så det är en ganska stor scen i alla andra sammanhang. Okej. Det blir skitbra. Okej, jag sorry att jag inte kan prata med. Men ja, det är lugnt. Vi återkommer, vi knyter upp kontakterna. Tack så jättemycket. Yes, ja, bra. Tack så mycket. Jag har en mellan er så ni har någon som kan, liksom, jag kan prata med. Absolut, ja, vi fixar det. Kanon, ha det bra, hej. Perfekt, ha det bättre. Tjo. Hej då Stefan. Låt mig visa er hungrig okay. Som en bitch. Jag är villig ställen riva ner. Som en tönt du som tvivlar bre. Jag är clown. Därför gussar gillar det. Tid du de här fucking eniga. Boobies gussar som är tjejiga. Gillar äta de göta så härliga. Jag vill ha sex som ett slag på de tärningar. Låt mig visa hur man rockar en mic. Hur man rullar upp en tunning. Hur man droppar en hit. Låt mig visa hur man river ett tak. Hur man jobbar sin publik. Hur man skriver en bra. Låt mig visa hur man droppar en hit. Hur man rullar upp en tunning. Hur man droppar en hit. Låt mig visa hur man river ett tak. Hur man jobbar sin publik. Hur man skriver en bra. Nej just det, den skulle på. Så var det. Det har varit jävligt, man har varit ganska kliven till det här om jag ska vara ärlig fan, men man har ju också ställt in sig på att det ska bli av liksom, så det är klart, vi har ju lagt mycket tid på jiddra på telefon, styra upp med beatsen och repa och allt det här, så hade det inte blivit av hade det varit så jävla tråkigt därför liksom, då hade man blivit, alltså då hade det varit förjävligt liksom, så nu är det kul, men det är klart. Mycket av peppen försvann på vägen och nu börjar jag få tillbaka den så här sista minuten liksom. Nu börjar jag känna mig taggad. Hur många gånger blev det förändrat då? Okej, ja. Du, ska du ta det? Nej, jag vet inte. Jag ska ringa till dem, för först har jag sagt att vi inte skulle ha massa folk med oss. Men nu har vi det, så jag vill bara ringa och säga att vi har våra gästgrejer. Och det är alltså 5 pers som ska ha band, eller hur? Har vi koll på ordningen nu? Jag bara, ingen säger någon ordning, men vi har koll på ordningen. Ja, det har vi, bra. Nej, det är Martin, Min stil, inte samma våglängd. Du blir lite småbänk, kallar det för påten. Min stil, din, kommer aldrig slå den. Redan rivit tak, vi ska riva hela kåken. De undrar när jag blir så jävla bra. Min stil, ingenting du kommer nära snart. Nej. Lever i en annan värld totalt. Matrix skriver rader i binära tal.
Vindstil, vindstil, 5-5 fel. Du är 3,5, jag är minst 5-3. Stockholm, det är satt en någon att chilla med. Och en och annan kosken slinker ner. Flexa min vingbredd helt. På hemmaplan, Tanzania, pimpkäpp med. Du lägger av, mina grabbar vill ha mer. Min stil, din stil, fixa mer. Min stil, den är gul och svart. Född i förort, hört i Stockholms utekant. Jag är en av dem med sur och lack. För vårt samhälle säljs ut för en tusenlapp. Mulatt, pappa, tusen tack. Röker hash, tar min stil och jag tar debatt. Min klick har inget fel, så du kan schapp. Vi kallas MMD, lägger sjuka straff. Min stil, din stil, fin fem fel. Min stil stoppar trafiken, signal fel. Min stil fet, din spinkig klen. Som Imse, Vimse, spindelben. Min stil är lite skev, skit i, jag trivs med det. Verset till remix, trist, ingen ringer er. Kan inte riktigt sätta fingret på det. Men min stil är betyd, typ som ingen vill se. Se! Vad hände? Jag missar. Han la i vårt ads. Jag hörde ingenting. It's a revenge. Ja, vilken lyckad revenge. Jag bara rappar min skit ändå. Ja, vad tycker jag? Nej, det är väl som det är liksom. Du ser fram emot resan. Ja, det ska bli kul. Det ska bli kul att komma hem. Det ska bli kul att komma hem. Din jävla gubbe. Gillar du inte att gå ut och resa? Jag gillar inte att åka bil alltså. Ska du med dig jeepen i bilen? Nej. Massa IDT och minibuss. Massa IDT och minibuss. Det är knas alltså. Det är mer i den där, ja. Fuck you. Det är som den där jobbiga lillebrorsan, fast du är äldre. Jag groggar, ja. Det är så här, han försöker skämta bort det också, men han är jättebra. Jag bara missade halva glaset också. Vad fan? Nu kommer bortförklaringen. Jag missade det. Hur fan kom det semester, eller? Knegar, rappar, bogar. Jag gör allt det där. Samtidigt. Så. Jag mördar varje bit jag kickar på. Inget hittar på, plus jag får fitta som en flickidol. Du skämmer ut dig varje gång din fucking mic är på. Tur att du är hipp och klär dig som du vore 92. Bandana på mig, knuten fram. Såg hård ut tills du fick smaka på min knut. När han laffade din gus efter att jag har slagit ut din tand. Solbränd som att jag nyss har varit utomlands. Fresh, har jobbat hårt, det bäst jag får betalt. Annars kommer jag och skicka folk till deras vårdcentral. Och det blir bara värre för dig om du slår tillbaks. Det är samma grind för cashen som det varit i åratal. Shit, vill bara fylla upp mitt kassaskåp. Äta gott, lägger en lax på min pastasås. Lever bara denna gång, det är klart jag passar på. Så lite tid och mycket droger jag kan fastna på. Vill ha en guss som dricker mycket sprit. Som är från orten men ser ut som hon var lycklig. Som stashar alla mina grejer i sin smyckeskrin. Plus hon kan starta bilar utan någon nyckel i. Enda drömmarna vi haft är om att bli betalda. Grindat hårt så jag nästan borde blivit adlad. Rulla Moby Dick, jag snackar inte vita valar. Starka grejer känns som att jag legat i en dvala. I en dvala. Fan händer, peace and love. Känner mig som jag är boven i en Bond-film. Bassa bruden och hon ber mig om en gång till. Aina efter mig, jag lider inte någon till. Tillbaks till cashen efter jag har rökt en bong till. Känner mig som jag är boven i en Bond-film. Bassa bruden och hon ber mig om en gång till. Aina efter mig, jag lider inte någon till. Tillbaks till cashen efter jag har rökt en bong till. Ja, ska den klippas. Precis. He's a reefer. Jag ringer alla peace and love jag har numret till. Motherfucker alltså. Ja, small ben. Hallå? Jag trodde inte du var Iron Maiden kunde. Det är klart jag är Iron Maiden. Men då du gillar inte Scorpions, hur fan kan du gilla Iron Maiden? Har jag sagt att jag inte gillar Scorpions? Har jag sagt att jag inte gillar Scorpions? Ja, du hatar dem. Nej. Fucking tystare shit. Nej, Scorpion, jag har inte sagt det. Iron Maiden är väl... Jag gillar Scorpions. Jag gillar Scorpions. När vi körde YouTube-sittning, du och jag, när vi typ satt såhär 5-6 timmar eller vad som är, bara... YouTuber, jag satt på Wind of Change eller kanske någon annan, mindre känd. Du bara, nej. Nej, Scorpion, nej, stäng av. Nej, men det är jobbigt, men det är sjukt att, har du inte den som tryckade till den? Den har man ju gråtit tryckade till. Vilken den här med? Jag är ju lite senare generation. Nej, men den här, exakt. Vilken Wind of Shame. Ja, Wind of Shame. Ja, den visslingsgrejen. Fuck, jag skulle vilja lyssna på den. Ja, du, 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 du.
Take me to the midgets and the morons and the lights and child. To the midgets. Nej, men jag har hört för oss. It's the remix. De är tyska. Liksom. Midget and morons. That's just a midget, ja. Take me to the midgets of tomorrow. Men vad säger de då? Midgets of tomorrow. The prisoners of tomorrow. Det bästa jag har hört. Midgets of. Wow, det är fantastiskt. Ska vi köra en gång till? Vi bor i samma tal. Min bror och jag, vi trodde allt skulle bli bra. Men då, min bror och jag, vi bor i samma tal. Vilka då? Min bror och jag, men vi kunde ej samma kvar. Så då, vi drar. Så vi var? Dra. Sunny Beach, California. Allt bra? Det är bra. Ja. Jo, tack. Okay. Ska vi åka och hämta Primen och Angie, eller? Mm. Är någon som heter Roxen, eller? Har ni tagit tag i åksjuketabletter nu, då? Ha? Åksjuketabletter? Ja. Jag var lite åksjuk när jag var liten. Mm. Inte längre. Jag var lite åksjuk när jag var liten. När jag var liten, bror. Jag var åksjuk. Det är en bra text. Vi har alltså en bil med två soffor och vi sitter tre pers i framsätet. Yes. Okay. Märsö kanske också får plats i planen. Det här ska bli spännande. Alltså, shit, jag känner redan att det är fullt. Så ska vi ha fyra till i den här. Har du kört bil på fyra år som har gjort? Var det inget öppet här? Kommer ju gamla ut. Hur lågar du? Alltså, hur öppnar man den här skiten? Framklubb. Story. In the midgets of tomorrow, in the morning light, in the dun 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 chain wave. Vad gör du nu då? Skulle hit, sorry. Jag trodde du skulle in där och sen... Ja, det tänker jag. Ja, vi löser det. Tjumman. Vi ska inte åka liksom utomlands. Vi ska åka 3 timmar bil liksom. Vi kan äta när vi kommer fram. Är du hungrig? Jag? Nej, jag käkar frukost. Jag åt, Angelica gjorde värsta pangfrukosten. Jag är fett hungrig nu, men jag har 3 läsk. Bacon, ägg. Wow. Gärna tar vi väskan liksom. Jag har en hel bil, du kan lägga hur många som helst. Lägga en hel klass. Ja, det är nåt mode grej sådär. Tjena. Vad händer? Fick du någon mat på porrbyrån eller? Hon stod ju bara där. Hon stod ju där själv. Hon bara, alla är på puben, grabbarna liksom. Jag tror att den har köpt en vatten. En trekantsmacka kanske. Du såg. Oh, it's a guess. Full jakt. Ja, exakt. Vadå, så du snackar om miljön, så köper du vatten? Men jag har ingen vatten med mig. Men varför, har du ingen vatten hemma i kranen eller? Nej, men jag glömde att ta med. För jag blev så stressad för att Martin fick aldrig bitet. Så jävla bullet. Dennis ringde mig och bad mig köpa mer vatten till honom när han var hemma. Han satt liksom hemma. Okay. Framför kranen. Robban, kan du köpa mer lite vatten till mig? Ska vi? Nu åker vi till nästa parkering och tar det här Det här är riktiga jävla kuksugare. Ta med exakt allt, klipp inte bort någonting, fan. Peace and love, största kuksugarna i hela jävla landet, fan. De kan inte ens prata med mig på telefon just nu, för de har hela munnen full med kuk. Så de kan inte liksom, du vet. Och jag kan inte vara mer specifik just nu. Den största jävla amatören jag har haft att göra med, fan.